Hejsan, Christian Dahlqvist i Sundhultsskuggarna här igen. Jag tänkte visa en annan grej med Keynote här. Och det är att använda min iPad som fjärrkontroll, eller en iPhone. Då kan man gå in här under Keynote, på inställningar. Och så har man en flik som heter fjärrkontroll. Sedan så kan man då köpa ett program i App Store som heter Keynote Remote. Och den startar jag här. Kan dubbla här. Eftersom det är på en iPad. Det går lika bra att köra den här på en iPhone också. Och så kan jag välja visa bildspel. Och då har jag det här bildspelet här. Så jag kan se precis vad som händer. Och sveper jag med fingret här så kommer jag till nästa bild. Och jag har mina anteckningar där som ändras när jag kommer till nya bilder här så jag kan läsa och scrolla precis. Och jag kan välja att kan jag ta första och så tar vi inställning och kan ha liggande. Om jag har den som en liggande när jag tittar på den istället. Och då ser jag nuvarande och nästa istället. Men då tappar jag anteckningarna här. Men jag kan ju se vad som kommer på nästa. Så det beror ju lite på hur man har byggt upp. Och då kan jag stå med iPaden istället. Och behöver inte ha titta på min dator utan jag kan gå omkring och röra mig mer fritt och använda den här som en fjärrkontroll. Har ni frågor om detta så kan ni skicka till snabelasundult på Twitter eller så kan ni skicka till e-post på christian@snabelasundult.com.